Jag heter Magnus och jobbar som chef i kulturskolan och lärare i klassorkester. Nu ska ni få se allt roligt som man kan göra hos oss i kulturskolan Skurup. Jag heter Lotta och jag är lärare i fiol. Och jag heter Klara och jag är lärare i cello. Alltså de här två instrumenten är ju väldigt lika varandra. De har samma form. Och så spelar vi med en sån här pinne med hästsvans på båda två som heter stråke. Mm. Men cellon är ju lite större än fiolen som ni ser. Och man sitter ner när man spelar. Och cellon har ganska mörka toner. Så här kan den låta. Men fiolen har lite ljusare toner. Och den låter så här. Och båda de här instrumenten kan man använda när man vill spela melodier. Man kan också spela stämmor. Man kan spela ensam eller med många i en grupp. Mm. Och man kan spela gammal musik och alldeles ny musik. Den musiken som ni fick höra alldeles nyss, den är jättegammal. Faktiskt ungefär 250 år. Och nu ska ni få höra en liten bit till. Och då kan ni höra hur vi turas om att ha melodin. Jag heter Jon och jag spelar de här två instrumenten, en klarinett och en saxofon. Och vad de två har gemensamt, det är ni ser, båda två har små träbitar precis på baksidan där. De kallas för rör och om man blåser i dem, det är då ljudet kommer. Och det som är roligt med att spela sådana här instrument är att man kan spela i stora orkestrar. Ibland så många som kanske 60-70 personer som sitter och spelar ihop. Det tycker jag är superhäftigt. Thank you.
Jag heter Rebecka och jag är cirkuslärare. Jag heter Isak och jag är också cirkuslärare. Och jag heter Maria och jag är också cirkuslärare. Vad kan man göra på cirkusskolan, Rebecka? Man kan stå upp och ner till exempel. Man kan jonglera. Och man kan hänga i luften till exempel. Och göra massa andra roliga saker. Jag är lärare i gitarr. Det här är en gitarr. Det finns olika sorters gitarr. Det här är en akustisk. Ni såg mig innan spela på en elgitarr. När man börjar spela gitarr i kulturskolan så spelar man oftast akustisk gitarr. Gitarren låter på det här viset. Man kan spela nästan vilken sorts musik som helst på den. Hej, jag heter Ulf och jag spelar också någon form av gitarr, fast en basgitarr eller elbas som vi kallar. Skillnaden är att den här har bara 4 strängar och lite tjockare och man spelar ganska långt ner på den. Jätteroligt att spela bas och är man basist så är man välkommen överallt i alla orkestrar i alla sammanhang. Alla vill ha en basist. Hej, jag heter Daniel. Jag undervisar i slagverk och tillsammans med basisten och ibland gitarristen så spelar vi i band, orkestrar. Och det är inte bara trumset, utan det finns massa olika saker man kan slå på eller spela med händerna också. Allt från cymbaler till marimbor och trummor. Jag spelar tvärflöjt. Men vad spelar du då? Jag spelar på blockflöjt. Du, är det svårt att spela på tvärflöjt? Nej, jag tycker inte. Det är som att blåsa i en flaska bara. Ja, det var ju fint. Ja. Det ser inte så svårt ut. Det är inte så svårt att spela blockflöjt heller. Så här låter den. Men har ni sett? Min flöjt, den är gjord i trä. Mm. Vad är din flöjt gjord av? Ja, den är gjord i metall. Men förr var den också gjord i trä, för länge sedan. Ja, många instrumenten som vi spelar på är ju från förr i tiden. Mm. Men nu ska vi spela musik som är gjord alldeles nu.
Jag heter Daniel och jag spelar trombon och jag undervisar i brassinstrument i Kulturskolan i Skurup. För att få ljud i de här instrumenten gör man så här. Och detta heter bariton. Och detta är trumpet. Och detta kallas valthorn. Och den är uppsnurrad och röret kan bli 7 meter långt. Och till sist kommer det största brassinstrument som heter tuba. Hej, jag heter Sanna och är danslärare på Kulturskolan. Vi har både ballett, jazz och hiphop. I balletten så jobbar man mycket på hur man står och vad man gör med armarna och att man kan snurra och hoppa. I jazzen så gör man mycket mjuka och stora rörelser och i hiphopen så gör man lite hårdare, snabba rörelser. Och jag undervisar här på Kulturskolan i sång, piano och kör. Det vore jättekul om du ville anmäla dig till kören. Vi behöver bli fler. Och sång är ju coolt för att man kan sjunga sina ord. Det är det enda instrumentet vi kan göra det på. Uttrycka sina ord när vi sjunger. Och i piano då kan man kompa sin sång. Men man kan också spela vilka melodier man vill förstås på piano. Så välkommen också att anmäla dig till piano eller sånglektioner. När jag var liten så gick jag på min första konsert när jag var 6 år. Det var en som spelade gitarr och sjöng. Och då bestämde jag mig för att jag ska bli sångare. För det berörde mig så starkt. Hoppas att du också kan bli så berörd av musik. Jag vill spela på min trumma när jag hör hur hjärtat slår. Publiken ska dansa på 1000 glada tår här på min grönaste äng. Hjärtat, mitt hjärta, talar om hur jag mår. Öppna och stäng, det säger öppna och stäng här på min grönaste äng. Här på min grönaste äng. Jag vill spela på min trumma. Öppna och stäng, det säger öppna och stäng här på min grönaste äng.
talar om hur jag mår.